ungdomar har dödats. Fyra ur Hells Angels misstänks för dådet. Hells Angels, helvetes änglarna. Zäta tar er ikväll alltså med till Hells Angels högkvarter i Köpenhamn. Vi ger er ett undersökande reportage om de nya extra stora kondomerna. Och vi gör ett besök på en ovanlig fritidsgård där de som går dit snackar öppet med varann om onani, misslyckade samlag och annat som är vanligt men kanske jobbigt att snacka med varann om. Vi börjar med att bege oss över sundet från Malmö räknat till Danmark. Köpenhamn, hösten 83. Västra kyrkogården, dödens rike. Här finns sedan ett par veckor 20-åriga Sten Grander och 21-åriga Flemming Jensen. De gick en för tidig och onödig död till mötes genom att en kväll i september bege sig till fiendeland. Här härskar Hells Angels. Hit kommer inga uppstickare utan att betala dyrt för sig. Sten och Flemming betalade med sina liv. De tillhörde en motororganisation som i ett ruffigt industriområde i sydöstra Köpenhamn har sitt högkvarter. Bullshit kallar de sig. Men vad de står för och vill är det få som vet och själva säger de inget. Organisationens ordförande krävde 10 000 kronor för att Zäta överhuvudtaget skulle få en pratstund. Och när vi skulle ta en bild av deras hus så uppmanades vi att låta bli om vi ville behålla våra liv. Bullshit omger sig med mystik och hot och det enda som står helt klart är att de är oense med Hells Angels om vilka som är tuffast i stan. Ett fiendeskap som redan kostat liv. Och bara ett stenkast från Västra kyrkogården ligger Västra fängelset. Där finns idag fyra medlemmar i Hells Angels, misstänkta för delaktighet i Sten Granders och Flemming Jensens död. Hells Angels blir på svenska helvetesänglarna. Bullshit blir tjurskit, fast deras fiender kallar dem lite föraktfullt för kolortar. Det visar sig alltså omöjligt att få någon meningsfull kontakt med bullshit utan stora uppoffringar av ändra slaget. Men med Hells Angels gick det bättre. Kristoffer Barnikov, Zätas reporter, har som första journalist fått besöka Hells Angels. En av parterna i det som många tidningar kallar för kriget i Köpenhamn. De slår först och frågar sen. Tidningarna har knappast tonat ner dramatiken efter händelserna på restaurang Sjöpromenaden. Hells Angels, helvetes änglarna. Högkvarteret vaktas dygnet om. Det jag läst och hört om änglarna har mest varit andrahandsuppgifter och lyssna lägesrapporter om möjligheterna för nya våldsamheter under veckosluten. Men det enda som hänt är polisens razzier mot högkvarteret här. Senast dagen innan mitt besök. Vapen togs i beslag, en del av motorcyklarna likaså. Men du, det var för vanligt till mig. Vem är det? Det står för vanligt. Jag ska komma in och göra ett reportage. Syns du med något annat? Okej. Den som tar emot mig är Solo, tidigare president i Änglarnas Köpenhamnsavdelning. Främlingen gör entré på salonen. Man väntar sig inte denna elegans med tanke på ruffigheten utanför. Ett större sällskapsrum med bardisk. Högkvarter alltså. Jag hade väntat med motorcyklarna, var ni då?
Och så dekaler, tatueringar, märken, läder, mörka glasögon. Kan du få någon spänning här? Nej, men ute på stan. Du vet när ni går ute på gatorna här i Köpenhamn. Det är som normalt. Vågar ni gå ut ensamma? Det är inte några frukter som flera drängar har. Alltså, måske träder man i en kolort, det vet man inte, men det skulle också lika vara det enkla. Men det är ju två människor som har dödats på en restaurang här. Ja, med hänsyn till sagen, där har jag ingen kommentar. Varför inte det? Den kör lige i ögonblicket. Mot fyra av oss skyldiga bröder, därför önskar jag inte att uttala mig om sagen. Hur är ert förhållande till polisen just nu? En sån fråga är känslig i dessa dagar. Änglarna vill inte gärna uttala sig på ett mer uttömmande sätt. En redan ömtålig situation skulle lätt kunna bli ohållbar. Och så här kommer det kanske vara tills domen mot de fyra häktade medlemmarna har fallit. Men så mycket kan i alla fall sägas att det handlar om en serie förolämpningar från polisens sida. Det tycker i alla fall änglarna. Så det är lite personlig chikane i det också. Det måste vara när de tar vår motorcykel en gång. För det har inte riktigt något med skryderi och knivstickeri att göra. Men alltså, det är nog någon som kan lide sig ner också. De har tagit era motorcyklar, men de har också tagit vapen här. Ja. Har ni kvar några vapen? Nej. Sommaren 83 betyder den största händelsen hittills i Köpenhamnsänglarnas korta historia. Ett par hundra medlemmar från hela den internationella organisationen samlas till kongress i Roskilde. Kortegen genom Köpenhamn och längs motorvägen syns och hörs. Hells Angels är ett internationellt brödraskap som bygger på stark lojalitet medlemmarna emellan. Den starka gängkänslan har bland annat sin upprinnelse i en gemensam bakgrund på olika fängelser. Våldet anser änglarna nödvändigt för att slå vakt om elitställningen bland motorcykelgängen. Eller uttryckt så här, det är svårt att vara ödmjuk när man är bäst. Vi har sluttet noget for noget, et musikalsk ønskeprogram med meninger i tilrettelagt af Trine Petersen. En trappa upp i högkvarteret bor en del av medlemmarna. Flera bor ute på stan. Barn finns och kvinnor, men de håller sig gärna i bakgrunden vid reporterbesök. Jappe arbetar som sekreterare i klubben. Kan man säga att Hells Angels är en organisation, en fritidsorganisation, eller är det ett yrke att höra till? Det är ett heltidsjobb. Det är det. Men du har ändå ett borgerligt yrke vid sidan om, eller hur? Ja, det är min fritid. Där arbetar jag som bolägare. Men det är kun 8 timmar om dagen, ja. Är det möjligt för en kvinna, för en flicka, att bli medlem i Hells Angels? Ja, det är det. Hur kan det komma sig? Det kan jag inte göra. Det kan jag inte. Men det måste väl finnas en anledning? Ja, om det är vissa krav som blir ställda. Ja, till exempel då, vilka krav? Ja, man ska försvara sig själv, ja. Och det tror jag inte att de flesta kvinnor är stand till. Inte samma i den förstand som vi. Då jag först hörde talas om Hells Angels föreställde jag mig ett knuttegäng i 20-årsåldern däromkring. Men medelåldern här ligger på 27. Ändå är den danska sektionen en ung förening. I hemlandet USA är det inte ovanligt med äldre medlemmar, patriarker i 50-årsåldern. Att ta sig upp i denna krets tar tid. Ceremonierna är, som i andra loger, hemliga. Och naturligtvis gissas det vitt och brett hur det egentligen går till. Ingen utomstående vet det. Motorcyklarna är inte det enda viktiga, men naturligtvis viktigt nog. Om dem går det lätt att prata. Det är mycket ni har gjort själva. Ja, det är någonting. Vi lägger dem om så de passar. Och sen, sånt som vi kan lide dem, ikke? Der er nogen, der vil have et andet sæde på, og nogen har en anden sang på. I det hele taget et nyt udstillingssystem og højere styr på. Og sådan, så man får en behagelig kørestilling, når man kører. De skal se ud som i Kalifornien.
Ja, det skal det jo sådan set. Men det er ikke kun for det, at de ser sådan ud i Californien. Det er også fordi, at de er behagelige at køre på, når de er bygget om. Ikke? Det har de fundet ud af i Californien, men det har vi altså også fundet ud af. Men Hamster, det skal være amerikanske motorcykler, om det skal du ha. Ja, det er det eneste, vi synes, at du er. Det har de. Men ute på stan så er det ju japanska motorcyklar som gäller nu, har jag förstått. Varför har inte ni sådana? Bryr sig om dem. Synes det är något bras. Därför. Vad är Hells Angels det? Förbinder man med att ha en Harley bland annat också? Men jag har Harley Davidson. Det är allmänligt över hela världen att de köper Harley Davidson. Men är inte Hells Angels egentligen ganska mycket amerikaromantik? Det vet jag så mycket. Det är modigt, det är modigt. Det är det där kommer fra. Det är det där startade i sin tid. Så selvfølgelig er det amerikansk inspireret, det er klart. Men det er en mycket kort sæson for at åka motorcykel i Danmark jämfört med USA. Med Kalifornien i hvert fald. Ja, kedeligt nok. Det er nok. Vi vil også gerne kunne køre hele året, men det kan desværre ikke lade sig gøre jo. Nu får vi snart sne i storm. Så vi bliver nødt til at lægge dem op en gang imellem. Ikke? Så. Det går inte att komma från ämnet våld. Det dyker upp överallt, både i det som händer nu och i änglarnas tidigare historia. Kliv inte på änglarnas revir, då åker du på en propp. Det är den enkla principen. Den lag som Hells Angels accepterar är Hells Angels egen lag. Nu har jag lärt känna er de här dagarna, men om man inte känner er och möter er på stan, ett helt gäng, då blir man antingen rädd eller aggressiv. Är det meningen att man ska bli det när man träffar det? Nej. Det är riktigt nog många gånger vad det heter i folks ögon och i normens ögon. Det blir missförtolkat sådan att de ska vara bange för oss när de ser oss. Men det är inte riktigt. Alltså det vi förlanger, det är respekt. Ikke fullt ut respekt för oss. Nej. Och folk ska veta att om de träder oss över tæerne, trampar vi hårt igen. När tar ni tillgripen i våld? Vi går in för nødvendig vold. Ja. Og hvem er det, som bestemmer, når voldet er nødvendigt? Det gør vi. Det er hver individuelt. Ja, altså, hvis vi føler os trådt over til jer, som gøjler sig, så tramper vi igen. Det er altså ni, som bestemmer, når det vold skal tilgives? Ja, til hver tid. Kan man da sige, at ni då tar lagen i egne hænder? Loven i egen. Hvad for lov? Vi har vores egen lov. Det blir konsekvenser som då innebär att ni hamnar i fängelse ofta. Oh ja, hvis det är prisen så betalar vi också den. För att bli medlem i Hells Angels måste man alltså genomgå någon slags prövotid, men hur lång den är och vad den går ut på talar de inte om. Inte heller hur många de är. Någon svensk motsvarighet till Hells Angels finns inte. Smack är vår insändaravdelning. Vi har fått massor av brev sedan förra programmet med starka reaktioner på vad ni då fick se. Mona är vår insändarredaktör. Ja, så här skriver Bernt Ljunggren i Bankeryd. Inslaget med de båda franska killarna som redogjorde för sin syn på Sverige och då först och främst svensk ungdom, det var toppen. Kan inte ha det som någon slags signaturinslag? Jag vet inte vad svenska ungdomar ska bli i framtiden. De ska inte bli någonting, för de kan ingenting. De får studiebidrag från staten och de får pengarna från föräldrarna. De skiter i föräldrarna. Bara om de ger dem pengar så är de glada. De får pengar överallt, de får stöd, socialstöd, allt möjligt. Och sen när de är ute i livet, vad ska de göra? De kan inte göra någonting. För när man är ute i livet så ramlar inte bara pengar så här. Och så här säger storstadsbarnet Enberg. När de började berätta så tycker jag att de verkade helt urblåsta. Men när de hade snackat ett tag så insåg jag att de ju faktiskt hade helt rätt. De flesta av er som skrev om Schill och Ulysses, de två franska killarna, tyckte som storstadsbarnet Enberg att de hade helt rätt. Men det är givet att helt oemotsagda fick de inte stå. Elisabeth i Ljungbyhed säger så här.
Jag är så jävla trött på att höra att vi svenska ungdomar kan ingenting, vill ingenting. Att vi är bråkiga, dumma, egoistiska och att vi inte fattar någonting. Men vi fattar mer än folk tror. Pia Hall i Stockholm skriver bland annat så här i sitt brev till Smack. Ungdomen av idag är mycket mer sofistikerad och intellektuell än vad flertalet äldre tror. Eller kanske vill tro. Så här säger fem grabbar i Sundsvall. Plötsligt dyker det upp två fransmän i rutan som inte kan skilja på folk och folk. Och det här med bidrag till exempel. Det är faktiskt enbart ett fåtal svenska ungdomar som kan få bidrag överhuvudtaget. Anna tycker så här. Sverige är ett bidragsland. Men det är ju inte vi ungdomar som har skapat bidragssverige. När vi söker jobb blir vi hänvisade till socialen och får bidrag som vi inte alls vill ha för att vi inte får något jobb. Och föräldrarna säger åt oss att vi ska utnyttja samhället istället för att det ska utnyttja oss. Så långt brev om de båda franska killarna och vad de tyckte. I förra programmet så utlyste vi en tävling. Uppgiften var att ta reda på hur många gånger som John Travolta och Jan Travolta i form av Jan Geo fanns med i en filmsekvens som ni nu ska få se en liten del av. Rätt svar är att Jan Geo, Jan Travolta, fanns med på 18 bilder och John Travolta fanns med på 22 bilder. Mikael Winter och hans bror i Örtofta utanför Eslöv får ett pris på posten för att de skickat in det först öppnade mest rätta svaret. De hade helt rätt när det gäller Jan Geo men hade missat ett par av Travoltas turer. Vi har också fått en massa brev som har handlat om relationer mellan föräldrar och tonåringar och tonåringar sinsemellan. Vi ska visa ett inslag om vänskapen mellan två tjejer som Zeta träffar på stan här i Malmö. Och som dessutom visar sig vara kompisar till dig, Mona. Ja, just det. De har känt varann ända sedan de var 2 år och nästan jämt varit tillsammans. Men nu i höst skildes de för första gången när en av dem åkte utomlands som au pair. Så att man kommer att bli halv på något sätt. Allting jag upplever och känner och tänker, det vill jag att hon ska känna och tänka också. Om jag upplever något så ringer jag till henne och berättar det. Nu kan man liksom inte ringa därifrån. Jag har sagt att vi ska skicka kassettband och sånt där. Jag bara sitta och snacka. Jag bara sitta och pladdra och ja, det är kul att ha det här nu i luren. Även om man inte säger någonting. Ett helt band med tomrum. Om jag kommer hem och jag vill träffa Anna-Maria och vi har inte bestämt någonting. Så sitter jag och kan sätta mig ner och bara tänka på att hon ska komma hit. Och då kommer hon alltid. Alltså vi har på någon slags telepati. Eller om jag befinner mig långt ute på stan någonstans och hon är någon annan ände av stan. Och så måste vi träffas, känner vi det här relativt. Så bara träffas vi kanske i en telefonkiosk eller något. Ibland har hon kommit upp här efter skolan och varit på stan, så jag har bara rusat hem för att jag känt att jag måste hem snabbt. Ja, nu det är någonting på gång häromdagen. Jag sprang oss genom hela stan. Det stod hon där. Det var en tur att du kom nu liksom. Ja. Men sen när vi umgås liksom, vi umgås ju varenda dag. Och om vi inte träffar varandra så sitter vi alltså i telefonen. Så har vi bara varandra lur, vi behöver inte säga någonting. Ja, vi kan så kanske jag går bort lite och spelar någon skiva så sitter hon där liksom lur. Kommer jag tillbaka? Så gör vi lite grejer men vi vill säga liksom att vi har varandra i luren. Så. Kul att ha dig i luren här. Ja, även om vi inte har så mycket att snacka om. Men det brukar vi alltid ha. Av någon anledning, så det tar aldrig slut. Det är ball. Det börjar med att min morfar, han är väldigt duktig på sånt här. Han har botat folk över hela världen. Så skulle jag testa på henne en gång. För att hon sa, fan vad jag har ont i huvudet, Jonna. Kan du inte hila mig som din morfar? Så la jag handen på så här. Så liksom kände att
väldigt lätt för att engagera mig och sådär. Så kände jag liksom, oh, jag har makt. Så, mm. så jag började liksom dra ut den såhär. Så bara... Och så kände jag det också, liksom, hur starkt det här var. Så jag liksom koncentrerade mig allt vad jag kunde. Men liksom försökte pressa ut huvudvärken och jag kände hur hon liksom kunde dra ut den. Och liksom, det var länge sedan nu. Ja, det var rätt länge sedan. Mm. Sen har vi fortsatt med det att liksom, vi tycker det är naturligt. Så ibland på någon restaurang så, åh gud vad jag rusar under över mitt huvud så här. Mm. Och nu kan till och med jag göra det. Alltså. I och med att man gör låtar så, där, så har vi alltid velat ta andra stämmer till de låtarna. Och det gör jättemycket när man sitter kanske själv då och där. Och inte har någon som kan fylla ut det för att då känner man sig halv och så. Det är alltid en krydda och en andra stämmer ju. Liksom det har hänt så mycket att... När man sitter i skolan så kommer man på en sån här andra stämma. Så sitter man där och tänker, åh gud, vi måste testa det nu. Så innan stack jag över till borgarskolan då och knackar på klassrummet. Och så säger jag så här lite högtidligt att ja, jag måste få tala med Jonna Nilsson. Så jag, jaha, vad gäller det? Ja, hennes hundjobb är döende. Det har vi sagt 100 gånger. Han har varit död nu flera år. Nu är han död alltså. Tror jag, han brukar spöka. Ja, han spökar. Ja visst, man ser honom ibland i hörnen. Det är väl säkert. Och sen så intalar vi varandra, oh det ska bli skönt att vi blir av med varandra och sådär. Mm. Fan, så försöker vi hitta de nackdelar hos varandra och sådär för att det ska bli... Ja, vi har försökt bli ovänner nu för att liksom, åh fy fan, det ska bli skönt att du sticker, åh. Sådär. Mm. Så alltså, när jag ställt på hans sätt finns ingen återvändare om det. Det finns ingen återvändning. Det går fast, finns det ingen återvändning. Om man tänker sig någon musik som skulle passa till avskedet på flygplatsen, vad skulle det kunna vara? Något klassiskt stycke. Typ den här Vivaldi, tror jag. Jo, Vivaldi. Den med panflöjterna. Du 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 da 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 da. Den är fin. Hallå, hallå. Var ska du någonstans? Jag ska till Los Angeles. Ja. Har du kul? Hej då. Det där måste jag nu. Hej. Hej då. Åh, vilken kul. Kristoffer Barnekarl som hade varit på Kastrup och följt av tjejerna. Och fotograf i det här inslaget var Per Schwerin. Om du vill, det vill säga skriver till oss, så blir det ett nytt smack i nästa Z. Vår adress hit är Z, Sveriges Television, 212-01 Malmö. Märk kuvertet med smack. Would you like some? Efter att ha tagit del av hur det kan gå för somliga i maktens boningar kan det vara på sin plats med lite andlig spis. Här några ord ur den heliga skrift. Hos profeten Hosea som vi återfinner i Gamla testamentet heter det: lösaktighet och vin och must taga bort förståndet. Profeten Jesaja säger: ve dem som är och hjältar i att dricka vin. Och slutligen profeten Jeremia: av deras vin drucko folken, och så blev folken så som vanvettiga. Från andlig spisning till sex och samlevnad i olika former. RFSU, Riksförbundet för sexualupplysning, har sedan en tid tillbaka börjat marknadsföra en extra stor kondom. Och det är efter att i minst 10 år har snackat om att storleken inte har någon betydelse. Jan Geo har funderat på det där. Det kommer så att ni plötsligt ger ut en kondom som är så mycket större än alla andra. Det beror på att, varför säger folket här på försäljningsbolaget att det har varit klagomål helt enkelt. Att både killar, till och med en mamma har ringt från en son som sa att de har problem med att de har varit för små. Och då är inte meningen att de spricker utan att man har svårt att rulla på dem. Vi är ju faktiskt olika utrustade här som på andra ställen. Jo, men de kan ju bli så stora ändå, såna här gummin. Jag menar,
Är det noshörningar särskilt som ni säljer till, eller? Nej då. Hanen producerar nu något i hästväg, men åtskilliga nummer större. Den här balansakten är i sig otymplig och naturen har inrättat det hela så vist att det jättelika organet rör sig av särskilda muskler, annars skulle hela ekipaget välta. Den nya rivalen tycks inte våga ingripa, men älskogen tar tvärt slut ändå. Vi lanserade ju tidigare en som heter Mamba då, som var lite mindre. Ja, för att... Den kallar ni inte för extra smål. Nej, det gjorde vi inte. Och det kan man ju säga, det var den som kramades då. Va? Och det var för att man inte vågade riktigt gå ut med det här då, att det skulle skrämma. Vi vet ju att det här är en känslig sak. Mamba är en profilerad kondom med något mindre omkrets. Genom att Mamba är smalare kramar den till bättre om penis och sitter säkrare. Men ändå är det svårt att förstå, för att om man tar sånt här gummi och blåser upp det, om du hjälper mig att blåsa upp en normal stor, så tar jag den extra large så här, ska vi se. Så är det ändå så att man kan få betydande storlek på. Men alltså här stor har ju ingen uppriktigt sagt, va? Om inte ens man plattar ut den nu så att man får lite längd på det här, så... Det här kan ju inte vara lördagskvällens behov i svenska stugan. Men det är liksom inte uppblåst när man sätter på dem, utan, Det är en annan. Men är det inte en skrytkondom att man går i lättare och går in och säger kan jag få extra large? Det hette ju så i diskussionen när kondomen kom ut att det skulle bli en... Kanske en väldig skjuts här då, att vi skulle sälja en väldig massa extra kondomer. Just det här tragiska då, att killar som egentligen inte behövde skulle skaffa den, att de skulle gå illa för dem. Så här. Försäljningssiffrorna som jag har inhämtat om ändå på bolagen visar inte det. Den har sålt enligt budget hyfsat, men inte någon sån där enorm ökning. Alltså. Nej, men jag har tittat på de där siffrorna och enligt dem så är det 53 000 gummiköpare som anser att de har för stor snorre. 53 000, ni ska sälja... Så här är det. Ni ska sälja 2 miljoner på ett halvår. Man räknar 75 knull per man och år, och då blir det alltså 53 000 män som tycker att det här är grejen. Ja, ja. Men varför det skulle det finnas så många män med så stor stak? Jag menar, är det de man ser i bastun då, eller? Nej, men vad du ser i bastun är ju... Nej, men det är inte representativt, va? Nej. Jag, till exempel, jag själv har en extremt liten apparat i vilande tillstånd. Jag har alltid gått och snäggat lite och tyckt att alla andra har större och sådär, va? Men jag tror att den blir ganska normal vid när den är rest, va? Har du använt de här som vattenpåsar någon gång som barn, förresten? Nej, inte så mycket. Men då får man ju också sådana här väldiga volymer. Jag vet att man kunde släppa dem från femte våningen så här. Ni testar dem i vatten? Ja, förutom då att det finns elektroniska test så fyller man kondomerna med 6 liter vatten. Eller motsvara den påfrestning som kondom utsätts för i ett samlag. Men i volym så är väl 6 liter ungefär 25 snorrare, va? Eller? Ja, det är möjligt. Ja, just det. Och en av de grejerna jag alltid kör är att storleken har ingen betydelse. Det här då med att lansera den här en sorts skrytkondom, finns det inte någon liten allvarlig motsättning, något bekymmer då? Nej, jag tycker... Delen av värdepressen gör något annat. Jag förstår hur du menar, alltså. Men att konstatera bara lite kyligt att liksom som sagt tjejernas bröst är olika stora, eller våra näsor och öron är olika stora, så är också vår penis i reston olika stor. Den är ju det, va? Det lär ju finnas, ni vet den här porrkungen från Amerika, John Holmes, han lär ju stå i tingen att han har 14 tummare, va? Det lär bli 35 centimeter, så är man... Jag menar, det finns olika helt enkelt, och det är bara att konstatera faktum att Gud fader eller vem det nu är utrustat oss olika här, va? Men därifrån till att tro att man är en bättre älskare därför att man har en större kondom, det tror jag inte alls på. Det är naturligtvis förbundets sak att säga, framförallt i polemik med all porr och herrtidningar som... Storleken spelar en liten roll numera. Ja, jag tror, personligen så tror jag i alla fall att säga att det inte spelar någon roll alls är kanske att gå lite för långt, va. Men det är väldigt mycket viktigare än storleken, och det där, ja,
det är naturligtvis att man har det bra med varandra, att man bryr sig om varandra, att man kan ge ömhet och närhet och värme och man upptäcker kroppens alla erogena zoner och allt detta är naturligtvis mycket, mycket viktigare än storleken. Men det behöver alltså inte vara en noshörning för att vara en bra älskare? Då? Nej, definitivt inte. Av det här kan man då tänkas lära sig att störst av allt är i alla fall kärleken och till och med noshörningar klarar sig med grön mamba. Vi ska till Gotland och fritidsgården Puma som är unik i Sverige. Om inte annat så för att det alltid är fullt med folk när det är öppet. Och sen har de kurser i sex och samlevnad. Kurserna går ut på att folk som kommer dit ska prata med varandra öppet om onani, misslyckade samlag, lördagsfylla och ensamhet. Sånt som många är med om men som det är svårt att snacka om. Men på Puma funkar det. Det är onsdag kväll. På Puma betyder det diskotek och minst 300-400 besökare. Det är klart, i Visby finns det inte så mycket att göra för den som är under 18. Så därför kommer många hit. Men det är inte hela sanningen. För Puma, det är något alldeles extra. Något annorlunda. Jag vet inte, jag måste dit bara. Jag tycker om folket, helt enkelt. Det är som sammanhållning på något sätt. Det är tryggt att gå dit. De jobbar med människor. Ja, det är människorna som är viktiga på Puma. Därför ordnas med jämna mellanrum de speciella kurserna i sex och samlevnad på en gård utanför Visby. Gänget har ju stor kraft. För oss alla. Här pratar man med varandra. Ja, det är för när man är ung. Djupt. Ingående. Ämnena är ofta mycket känsliga. Man kan tro att man är onormal på många sätt och vis. Man kan ha komplex för det ena och det andra och så vidare. Man kan få höra här ute eftersom man diskuterar då i gruppen. Man kan få höra att det är fler som är likadana, de tänker likadant, de gör likadant. Vad är det som, kan du säga något konkret exempel, något riktigt känsligt som du trodde att du var ensam om? Ja. Jag trodde att jag onanerade för mycket. Mm. Jag tyckte att jag var jävligt onormal och gjorde det. Sier så många gånger i veckan. Jag trodde fan, det här, finns ingen annan som gör så här, tyckte du. Jag fick jag höra här ute, det var fler som gjorde det. Både mer och så mindre lika mycket. Och så fick man en lättare syn på det också. Man har ibland fått den uppfattningen att det är någonting fult också. Just onani. Men den finns inte kvar där. Saknar ni som tjejer gäng ibland? Ensamhet, att vara utanför gänget, kan också vara ett svårt problem. De jag är med känner jag mig delaktig med. Helt klart. Ja, för du var ju inte med i något gäng, Annika. Skulle du vilja ha det? Ja då. Vad skulle du göra då i det gänget? Ja, vad gäller dem? Vad innebär det mer? Jag vet inte. Ingen ska behöva känna sig generad eller vara rädd för att göra bort sig inför gruppen. Det är viktigt för att kursen ska fungera. Därför inleds varje morgon med ringlekar som alla deltar i. Första
dagen när vi kom hit så tänkte jag, vad är det här för någonting med tecken och filtar och kuddar på golvet och sånt där myspis. Mm. Men det betyder mycket för er det här med att ni har den här kroppskontakten. Ja. Varför det? Alltså det blir en helt annan stämning. Va? Men istället om man ska sitta på en stol runt bord till exempel. Det blir inte lika öppet på något vis tycker jag. Mm. Det blir inte lika mysigt. Man måste sitta och känna närkontakt och värme från andra folk. Mm. Det är viktigt. Utan den här tryggheten skulle Robban aldrig våga öppna sig eller ta emot all kritik han får för att han super. Men vill du egentligen inte hålla på så här, Robban? Jag tycker att du säger det och visar det på ganska många sätt, va? Men jag är alltså lika förbannad sen när det gäller så här. Då är det svårt, va? Men om jag skulle säga så här, va? Om jag skulle lägga av och dricka helt och nu har jag ungdomsplats på Puma. Jag är rädd för att jag ska missa alla kompisar. Ja, men vad är för jävla kompisar du har? Vad har ni gemensamt? Supersnack. Ja. Nej, men det finns mer, alltså. Vadå? Gör det. Vad har ni egentligen gemensamt? Hur mycket kompis är du egentligen med de här? Hur mycket ställer de upp på dig? Hur mycket ställer du upp på dem? När det gäller supandet är det inte mycket. Våga tillhör ju de som har omgått som nu med Robban den sista tiden. Märker man att Robban kanske har det lite svårt med spriten? Lite knäppt när någon nykter tycker jag. Man borde inte dricka. En av anledningarna till att han inte borde göra, men sen... Och hur blir han då? Det behöver han höra nämligen. Han blir? Mm. För det första går det inte att prata med det. Går inte att få något... klokt ur den. Det är bara... Det är som att snacka till en vägg, alltså. Är det den bilden du vill att kompisarna ska ha det? Nej. Jag vill vara mitt rätta jag. Fast det går inte i dagens liv. Satsar du någonting med det? Vad gör du för att förändra den bilden? Det går ju liksom inte att skylla på andra, va? Nej. Och säga att i dagens läge så går det inte. Nej, men det är liksom... Det är ingen som gör någonting åt det. Det känns så dumt att starta ensam. Jo, det är flera som gör det. Ja. Du känner att du är ensam, alltså? Ja, bland de kompisarna jag har. Som jag umgås med mest. Är det så? Jag kan förstå att du är beroende av dem som kompisar. Men jag tycker att det mesta som ni har ihop är droger då. De gick åt dig här nu för att du krökar för mycket ibland. Eller ganska ofta. Mm. Är det jobbigt eller är det som är skönt att få prata ut om det? Varför man krökar och så? Det är helt underbart att få prata ut om det. Du har aldrig funderat på att nej, jag skiter i det här är för jobbigt för mig att prata om. Nej, det känns så skönt efteråt, va? Mm. Att få snacka ut om det. Har du förändrat dig i de här kurserna? Ja, det var otroligt. I början då liksom, man krökte för att få kontakt med folk. Mm. Men nu, jag behöver inte kröka, nu krökar jag inte alls mycket, va? Så jag behöver inte kröka för att få kontakt med folk längre. Så det är ju lättare på så sätt nu. Hur blir förhållandet till tjejer för dig när du dricker?
inte som den ska vara. Har du lättare att få de här tjejerna som du vill ha? Nej. Man är lite mer framfusad, om man ska säga. Och det har gett resultat? Ibland, ibland inte. Fast inte... Nej, nej, nu. Ja. Nej, inte ibland. Man har varit lite dum, ja. Man inte bland de tjejerna man tycker om. Nej, just det. För de tjejerna har jag en känsla av att du inte satsar speciellt mycket på när du är... Du har andra mål när du är på örat. Ja. Eftersom det är långt hem till mitt så... Ja. Så. Ja. Det verkar som de flesta misstänker vad det är du gör. Ja. Ja, man går hem och har ett misslyckat samlag. Känner du nöjd med dem då? Nej. Du snackar också om att du hade haft någon sån här dåliga samlag till exempel. Är du ute efter bara ett ligg eller är du ute efter någonting annat i de här? Jag menar... Det från och till alltså. Det har ju hänt också att man har kommit i säng med en tjej som man verkligen tyckt om. Så har det blivit ett dåligt samlag först. Gånger så här, man har varit bara en kväll liksom. Sen har man ungefär inte vågat snacka med bruden efter man har inte hört av sig någonting så här, liksom bara håller sig undan så har det inte blivit någonting mer. Vad är du rädd för då? Är som du inte har tagit kontakt igen? Vi snackar ofta om att det är killarna som är bovarna, va? Att det är killarna som känner sen att det känns fel och sånt där. Men att man som tjej också kan känna det, att det är liksom... Både två måste känna att det är fel eftersom det är bådes grej att det blev dåligt. Men att man kan känna att man var som en plank eller vad som helst. Att känslan finns, va? Ja, det tror jag. För Eva har kurserna betytt oerhört mycket. När Eva gick i nian låg hon med flera killar. Samlag som killarna snackade om vitt och brett. Hora, madrass, blev Evas öknamn. Jämnåriga kastade småslantar efter henne när hon gick över skolgården. Så höll det på i flera år. Till slut nådde trakasserierna sin kulmen. Ja, min kompis då... svek mig, kände jag då att, som jag kände det, att hon gav efter på kompisarna och bad själv kalla mig för hår, alltså. Vad gjorde du då? Jag tog som tabletter. Du försökte ta livet av det? Mm. Var det ett riktigt självmordsförsök eller var det ett rop på hjälp eller vad var det? Ja, själva liksom att ta som tabletterna var ju liksom att man kände att man ville inte vara med, men ändå så var det var liksom ett rop på hjälp för att få upp ögonen på människorna, vad de gjorde för någonting, att de förstörde en annan människas liv. Det här hände för ett par år sedan, men Eva har fortfarande svårt att tala om det här. Idag mår hon betydligt bättre eftersom hon på kurserna fått tala ut om det hela tillsammans med dem som mobbade henne. De sa väl inte så mycket, men man märkte ju på deras sätt att de ändrade sig lite grann, va? Om du inte hade gått på de här kurserna, vad hade hänt dig då? Det vet jag inte. Anita Gikander hade varit på Gotland. Nästa Z kommer om 4 veckor den 2 december. Tills dess, ha det bra.